Hallå! Kristoffer heter jag och jag vill egentligen bara framföra en sak idag och det är att jag vill rikta en hyllning till en alldeles speciell person. Hon heter Helene och hon kom till världen 1960 i Stockholm. En livlig, lite rödlätt, snygg tjej som väldigt snabbt visade framsteg i livet. Redan som väldigt ung flicka så började hon lära sig klassisk balett, vilket sen ledde till Kungliga Teatern i Stockholm och en lång och extremt framgångsrik karriär i den absoluta internationella framkanten bland klassiska balettdansöser. Och ända upp till den absoluta toppen, framförande de mest krävande och avancerade föreställningarna. Och även på film, uppmärksammad bland annat av Ingmar Bergman i flera sammanhang och deltagande i flera stora internationella filmer. Och det här ledde henne sen ut i världen till stora namnkända teatrar i Moskva, i Monaco, i Amerika och runt om i Europa. Efter en lång karriär inom klassisk balett och teater så valde hon att påbörja en ny karriär inom kommunikation och design och hur man använder ord med konstnärlig precision och lärde sig att bli en professionell copywriter inom kommunikationsvärlden, inom reklambyråer och liknande och gjorde flera framstående kampanjer för namnkända svenska exportföretag och har hjälpt till att förmedla ofta komplexa budskap på elegant sätt genom att ha en otrolig stilkänsla för språk och design och så att säga nå fram med budskapet. Ofta har man ju bara några sekunder på sig. Där är Helene en mästare. Nyligen har hon också påbörjat en ny karriär. Hon har inspirerats av sin far som tog fram en prototyp för en ny typ av designlampa med en speciell baktanke. Och det här har Helene nu förädlat till någonting som heter Fribeform som finns på fribeform.com. Och där kan man lära sig mer om den här fantastiska lampan som har en enormt många smarta, hållbara egenskaper och funktioner. Helene har naturligtvis gjort enormt mycket annat också. Just nu så uppträder hon på Göteborgsoperan, närmare bestämt ikväll, framförande en av de centrala rollerna i föreställningen Platé, ett romantiskt drama från 1600-1700-tal i Frankrike. Enormt spännande historia, vackert framfört och med absolut precision. Och precis som skaparna av föreställningen Platé ville framhålla att när man har hunnit en bit i livet så kanske man inte ser ut som en 18-åring, men däremot så har man samlat på sig en massa livserfarenheter och kunskaper och erfarenheter. Och det är också det som utgör kvaliteten hos individen. Så att med senioritet så kommer också vishet, erfarenheter och kompetens som normalt sett ingen ung naturligtvis kan ha. Och det ena behöver inte utesluta det andra. Samhället behöver båda två. Men jag vill idag rikta en speciell hyllning till dig, Helene. Och du är ju också min syster. Jag vill tacka dig för den här möjligheten att komma till Göteborg idag och få vara med i publiken på Göteborgsoperan och se ditt framförande av föreställningen Platé. Ett stort tack till dig, Helene, från mig, Kristoffer, och min familj tillsammans med Stefanie. Tack så mycket och skål! Hej!